Tjur allihopa, i dagens video ska jag testa en liten ovanlig kombination. Jag ska faktiskt ha lite en källa och en brytis. Kan jag verkligen ha det gott? Har vi lite Nutella på här. Snåla inte. Det var inte så det var inte så pjåkigt detta. Det var faktiskt inte. Mm. Kamera har sin dippa istället. Jag vet. Jag tog upp. Och ger den. Godkänt den nog. Nutella. Dippad. Ja. Du riktigt stoppade i Nutella. Jag hoppas att ni gillar den videon och vill se fler konstiga kombinationer. Så glöm inte like, kommentera, prenumerera så hörs vi i nästa video. Ha det bäst, hejdå.